Det här är en modul. En modul består av en ruta. Modulen har ett namn högst upp och kan innehålla olika objekt, olika innehåll. För att skapa en modul så klickar jag på plusmodul-knappen. Och sen får jag döpa den till någonting och sen klickar jag på lägg till modul. En ny modul kommer alltid längst ner. Vill man flytta den så kan jag klicka på de tre prickarna och sen klicka på flytta modul. Sen kan jag välja var jag vill att den ska hamna. Det här kan jag göra när som helst. Jag kan förvisso dra filer och dokument hit, så kommer de att bilda innehåll på det sättet. Jag kan också klicka på plustecknet för att lägga till innehåll i min nya modul. Det finns lite olika typer av innehåll. Jag ska visa här. Det finns uppgift som är en inlämningsuppgift. Här ser man exempel på det. Det finns quiz som talar för sig själv. En fil är oftast ett dokument. En sida är en, just vad det låter, en sida där man samlar mer information. Man kan kombinera text och bild och länka och så vidare. En diskussion är något där studenterna kan aktivt delta och även lärarna också. En textrubrik, det är egentligen bara en underrubrik i en modul kan man säga. Och extern URL, lite konstigt namn på, faktiskt det är en länk helt enkelt. En länk till något som ligger utanför Canvas. Om jag lägger till en fil, och det här gäller för alla de här, den här metoden, att antingen så är det något nytt jag vill skapa och då klickar jag på den översta raden. Om vi snabbt hoppar till uppgift så gäller det samma där, att man vill skapa en ny uppgift och man klickar på den översta raden. I annat fall så kanske man vill redan återanvända något som är befintligt i kursen. I det här fallet då alla filer som redan finns. Och då kan jag istället välja en befintlig fil. Men när jag vill lägga till något nytt så är det den översta raden här som man klickar på. Så jag klickar på skapa, i det här fallet filer. Och sen väljer jag välj filer. I det här fallet laddar jag upp en PDF. Och har man olika mappar i sitt filsystem i kursen så kan man välja mapp här. Jag har inte det utan jag klickar bara lägg till objekt. Så ibland har dokument lite konstiga namn och då kan man byta namnet på dem utan att länken till dokumentet förstörs. Och det rekommenderar jag dig att göra. Jag byter namn på denna. Till det är egentligen en kursplan. Och sen skriver jag inom parentes PDF. Det är ingenting som man måste göra, men i det här fallet tycker jag det är rätt så snyggt att skriva vad detta egentligen är, så förstår man det. Hur snabbspolar vi, så ska vi lägga till några av de andra typerna också. En modul som inte är publicerad, delvis som är grå cirkel med ett streck på, den syns inte alls för en student. Så det behöver jag ju publicera. Och om jag vill så kan jag till exempel publicera endast modulen eller publicera modulen och alla objekt som finns inuti. Alltså de måste vara gröna. Allt måste vara grönt för att student ska se det eller för att en inlämning ska funka med det datum som är satt. Sen kan det ju vara så att man vill inte visa någonting för att man håller på att arbeta med det. I det här fallet så är det några lärare som fortfarande sammanställer den här sidan med artiklar. Så den vill vi ha opublicerad då. Och då vill vi bara klicka så att det blir en grå cirkel med ett streck. Så för studenten så syns enbart de här grejerna då. Om vi ska gå tillbaka till det här med den sista grejen där som heter textrubrik. Och det var ju bara en underrubrik. Jag skriver bara underrubrik här så får man se hur det ser ut.
Då får man en sån här underrubrik. Och alla de här objekten kan man flytta genom att dra i de här prickarna till vänster. Så jag kan flytta underrubrik och sätta den någon annanstans. Jag skulle också kunna flytta ett objekt till en annan modul på det här sättet, bara genom att dra det. Nu ska jag inte göra det. Men återigen, för att det ska synas för student så måste det vara publicerat. Om vi nu tittar på den här modulen där allt är publicerat förutom artiklar, så kan vi se hur det ser ut när jag tar och klickar på studentens vy. Då får man se hur det ser ut för studenten. Och här ser jag allting förutom då den sidan som jag hade skapat som heter artiklar då.